Hejsan! Idag tänkte jag testa mina Opal Magic akrylfärgerna från Fina Bär. Ni vet de färgerna som blir en sak på svart gesso och en sak på vit gesso eller ytor. Så till exempel då Violet Gold. Och jag tänkte jag kunde ju spela in medan jag testar, för det kanske mer än jag som undrar lite över dem. Så jag tänkte jag måla svart gesso på en sida och vit gesso på den andra sidan. Och så målar vi tvärs över. Och det pappret jag använder, det är den här. Mixed media. Lite kraftigare än det orangea som jag brukar använda. Och jag använder Fina Bärs gesso. Jag har en tub som jag har nästan slut. Så jag tänkte jag kan ju använda den. Och nu gör jag så att jag sätter den på sån här lite snabb inspelning. Så kan ni lyssna på musik och sen så bryter jag när jag behöver säga någonting. Tejpat fast mitt papper på en bit sån kollegieblock baksidan. Och så tänkte jag vi kan testa yellow pink. Och då kommer jag att ta penseln och så drar jag ett streck så. Och så fortsätter vi med nästa burk. Vi börjar med yellow fint. Den var ju jättesnygg. Nästan lite rose gold. Thank you.
Härliga. Jag låter dem torka, sen ska jag skriva namnet på dem också. Nu har jag skrivit namnen på de olika färgerna. Och som ni ser här så är det ett mönster. Den första namnet och den färgen man ser på burken, det är så den blir på vitt. Blå och violet, blå på vitt och violet. Coral teal, med korall, teal där. Ska vi se här, yellow blue, yellow på vitt, blue på svart. Och den är nästan gul. Ska vi ta den, teal pink, vad hade jag den, där uppe. Teal, burken. Och pink på svart. Green gold, grönaktigt. Green och gold på svart. Och violet gold. Violet på vitt och gold på svart. Så det var det mysteriet löst. Min plan är att göra ett litet projekt med de här färgerna, eller någon utav dem i alla fall. Men det spelar jag in i en separat video. Men jag hoppas att detta har förtydligat lite kring det här med Opal Magic. Hej då!